Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Guardians of Galaxy här på min kanal. Och idag fortsätter vi typ där vi avslutade sist gång. Så frys där. Helt knapp. God morgon. Så, där uppe. Vi tar den. Hälsa. Vad händer? Jag behöver den. Wow. Hallå? Nej. Nej, jo, det är rätt. Mitt liv. Katastrof. Elektricitet. Nej, upp. Ja, men upp. Tack. Tack. Hopp. Okej. Bam. Antar jag. Så. Bra. Och nu. I'm sick of getting shot at. Shuck it! Guffle stompers! Not bad. Rocket, can you pop a lock on that door? Yeah. Just let me do it. Wow. Well, that what didn't work. Panels flarked. What happened? But I got a better idea. Du har en bättre idé. Okej. Excellent work, little fuzzy. Heads up! Move it! I am happy to be here fighting alongside all of you. Nowhere I'd rather be! Come one of the Wildcat space cops! These renegades are relentless! Whoa! What happened? Jag åkte tydligen utanför the world. Nice. You're dead. I'm good. There we go. Half this way. Tack. Guess that one's off the monster Valhalla. It was a noble death. Mantis, how's it going? Nice. Ja, tänkte jag nu. Vet jag. Oj. Där har vi någon. Oj, fel. Det var också fel. Det är med. Nice. Let's figure out a way to get through here. We're in a rush, apparently. Vänta. Let's keep pushing forward. Det var till isstöljan. I will not be able to harm your child if she is lost. Vad är det som låter? Of course you wouldn't let him, you bad love. Nej. But what if she don't give us a choice? Sensitive or nothing, but there's something very, very wrong with that kid. I'll take care of it. Even if it means I'll take care of it.
Okej. Thanks, bud. Vad är detta? Ingenting att bry sig om tydligen. Okej. Men vi gör då som så faktiskt att vi avslutar här. Vi faktiskt så fortsätter vi då här vid nästa gång. Så nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra släng. Hej då.